Hejsan hejsan! Idag så ska jag göra en video där jag visar hur man använder, eller hur jag använder Anastasias Dip Brow Pomade. Jag kan tycka att det kan vara lite svårt att använda den här. Så då tänkte jag göra en tutorial, eller bara visa hur jag gör när jag använder den. Och ja, så ifall ni vill se det får ni fortsätta att titta. Och när jag gör mina ögonbryn så använder jag 2 stycken olika borstar. Jag använder Sigmas Small Angled E65 och jag använder H&M's ögonbrynsborstar. Så här ser den då ut. Jag använder en del. Och det jag gör är att jag tar en borste då, ett skaft, och gröper ut lite. Och sen så lägger jag det på handen. När man så här tar direkt ur så är liksom inte pomaden så här genomarbetad. Och det är väldigt lätt att det blir så här skarpt och den går inte riktigt att arbeta med lika bra. Och det jag då gör är att jag tar den här borsten och då liksom så här blandar den. Alltså jag jobbar in den så den blir liksom lite varm. För då är det så mycket lättare att få en rätt mängd. Och sen så tar jag ganska lite. Och jag börjar med att lägga typ här ute. Och så lägger jag liksom lite tunt så här. Jag börjar med typ att göra den här böjen nästan. Man vill alltid ha lite så här mörkare här ute. Och så att det är lite ljusare här inne. Och det är bra att man använder först lite mörkare och sen så att man kan bygga sig inåt med det resterande på borsten. Nu gör jag svansen här. Så någonting. Nu börjar jag på det här ögonbrynet, men jag är inte klar här. Men nu har jag liksom gjort den här delen. Och nu så ska jag göra det samma här. Så då tar jag lite på borsten. Och så börjar jag här bak. Jag kan väl säga att jag börjar typ med mellandelen. Och sen så gör jag svansen och sen så gör jag med det som är resterande på borsten där inne. Så då börjar jag här liksom. Jag gör min form. Så, någonting. Och nu så ska jag då göra här inne. Och det jag gör för att få väldigt så här tunt, eller väldigt lite på borsten, är att jag tar liksom så här. Men så att jag gör flera streck så att jag får lite på borsten. Jag vill inte att det ska vara så himla skarpt där inne. Det jag gör när jag liksom fyller i mina ögon är att jag bara vill ha lite mer så här. Ja, att de ska se fylligare ut helt enkelt. Och det är ganska så här svårt att få dem lika, så då brukar jag gå in med lite concealer efter. För att ta bort lite som blir fel och sånt där. Sådär, nu är jag klar med pomaden och så. Och sen så brukar jag ta min NYX Highlight and Contour Palette och ta highlighten. Och sen så brukar jag ta min Maybelline Brow Drama Transparent och bara sätta ögonbrynen. Ja, men det är i alla fall så här jag använder Anastasias Dip Brow Pomade. Och mitt tips är helt enkelt att man tar och gröper ur lite, lägger på handen så att den inte är fortfarande hård som den är när man tar direkt från burken. Man arbetar in den lite och sen så fick ni se hur jag gör i stegen och sånt där när jag fyllde i ögonbrynen med den här. Men ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!